Alla börjar från filmering av Bigotes musikvideo Absolut hejsan och kräv. Produktionbolaget har anställt ex-skönhetsdrottning och Miss Sverige Monica Pettersson att prata till kamera. Men ingen hade ingen aning vad ska hämta i framtiden. Jaså. God dag, jag är Monica Pettersson, Miss Sverige 2004. Jag är här på en jala, Kouvola, Finland. Och vi skjuter på en musikvideo, sprit, terv och kräv. Vi går, här vi går! Utsänd springare hade berättat till Monica att varje år kyrka fester med Rovaster och Monicas systrar lookalikes Jala. Filmgrupper antecknar alla vita prästkläder i filmen så de kan avpressa kyrkan senare. Monica börjar sina frågor. Alles här på den produktionsplatsen är jättespännande. Hur det ser ut på den här produktionsplatsen? Ja, det är mycket, mycket trevligt att se att det är så många, många people här. Många flickor har lustig att leka med mig, men bara 3,5% tycker jag mina tänker är realistik. På monitor synas en bekänt ansikte. Kiitos. Vähän takaisin sinne. Tittar på den bumbum. Ja sitten taas kurkkaat sinne. Seuraavaksi tulee puristus pakaroista. Den prästen eli på kinden är det mest populära spelet i festen. Ja kiinni. Bara de förnuftigaste präster kan deltaga till den här gamla och farlig spel. Monica har funnit första möjliga systerkandidaten. Sjunger du? Nej. Inte sjunger? Nej. Aktor? Jag har sjungit. Ja, du har sjungit på svenska? Jo, alltid. Really? Nej. Ja, jag vet. Jag har sjungit. Jag har blivit missy. Vad heter du? Peter? Nej. Heter du Peter? Präster matchar vem är snabbast med motorcykel. Alla vet att den här sport är mycket farlig. Sammutat sen popoja ja se helvetti siinä. Pappi saa painua helvetti. Men den vinnare har lov att trycka alla kyrka brännvinor. Adonisar av den församling har berättat till Monica att hon måste begräva sin förhoppning. I församling hon hittar många nya systrar och bröder. Alla bekymmer försvinna i bastu. Näst i tur är 500 år gammal tradition som heter Explodera den tjuv kyrkvaktmästaren. Den kyrkvaktmästaren som har tjuvt den största fyrkor från kollekt förra år har ära att flyga till himlen med hjälp av en dynamit. De nyaste vinnares saldo var över 200 000 kronor. Jumalauta! Paras video ikinä. Tää vittu. Kyllä. Mopo, moottori pyörii, räjähdyksiin.
Jättefin, jättefin! Men mellan den rabiat festen levnadsglad Monika hade hamt till den slut av sin vägen. Tasgika, kyrkomannen, hade planerat den död av Monika. Monika. Hei, miksi meidän pitää puhua ruotsia, kun emme vittu osaa? Monika, tää on perse, tämä ruotsalainen horo tulee tänne näin. Really happy. Mitä vittu tästä oikein tulee? Monika vill jag bli in a många, många musikvideor. Det är ledsen, men människan livet kostar här ingenting. Därför festen begår. Vaikuttaa siltä, että Monika Pettersson on lähtenyt takaisin Ruotsiin. Ei voi mitään, kuvataan loppuun. Toivottavasti salama ei iske, muuten bändi kuolee. Purko on huudettu. Mikä on tunnelma? Selkeä voitto. Jos näyttäisin yhtään enemmän James Hetfieldilta, voisin laulaa Enter Night, Exit Light ja päinvastoin. Pikkasen hyvä. Moottoripyöriä, tissejä, pyrotekniikkaa. It's only rock and roll. Mitä odotettu? Tosi hyvä video, paras. Mukavin tehdä, ylivoimainen. Se johtuu siitä, kun ei kohta filmi. Me like. Ja niin kun saa tehdä mitä tahansa, niitä ei tarvi harjoitella. Mennään näille. Purku huudettu, mikä on tunnelma? Helvetin hyvä. Pikkasen hyvä. Vähän pelotti aamulla, mutta nyt ei pelota enää yhtä. Mitä tästä eteenpäin? Kesäloma on 4 päivää jäljellä. Voi olla, että joutuu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vielä yksi. Bensatahteja oli 2 ja 4. Serious fun. Mihin pyrimme jatkossa? Sitä en tiedä, mutta aamu 7 Espoossa Haukilahdessa töissä. Tikkana. Ja mitäs se nyt sitten meni? No ei oo, ja menihän se. Ja sehän oikeastaan osannut odottaa, niin hyvinhän tuo meni. Mustelmilla, mutta onnellinen. Mm. On niin kuin käytännön tasolla. Ei siitä, naama vaan pois, niin pääsee ryppään. Juuri näin. Näin kuvia tunnelmia. Det är slut.